Tjena, tjena. Det här är Bära Mård på Hantgård och Bäras. Vi har Sveriges största jakt- och fiskebutik som ligger i Vårbybacke. Jag tycker att alla ska komma och besöka oss. Vårt koncept är att halva butiken är jakt och halva butiken är fiske. I butiken så har vi dessutom dammar med stora karpar, störar, öringar, rödingar och regnbågar. Plus ett akvarium fullt med stora gösar. Så jag rekommenderar alla att besöka oss. Ni som inte redan har varit där, för det kan ju finnas några kvar. Jag står nu här på tredje dagen på Sportfiskemässan i Kista. Som ni hör så har jag tappat rösten för att jag har pratat för mycket. Jag har inte gjort något annat som många tror. Jag har gått och lagt mig tidigt varje kväll. Den här mässan har varit fantastisk. Troligtvis det bästa som någonsin har gjorts. Vi har sålt mer varor än någonsin. Haft otroligt mycket kunder. Och väldigt framgångsrik mässa. Jag bedömer det som att vi kanske får 1000 nya stamkunder på en sån här mässa. Vi har två montrar här på mässan som är fullproppade med alla jerkbaits, svartsonkerbeten, AB-beten, flugfiske, karpfiske. Allt man kan önska sig. Så att troligtvis har vi den mest besökta montern av alla på mässan. Kunderna säger i varje fall att de tycker att vi har den finaste och bästa montern utav samtliga utställare. Och det kan ni tänka på nästa år, då kommer vi vara i Jönköping. Och då kan jag också säga att vi kommer ha en grym monter där. Lite roligt som inte många har. Som ni ser här så har vi ett ställ med AIK, Djurgården, Hammarby spinnare, Färjestad spinnare och lite allt möjligt. Det har ingen annan på mässan. Plus att det var väldigt mycket egna beten som vi har målat själva. Wobbler, skeddrag, spinnare. Och det har inte de andra utställarna. Och det är väl det som har gjort lite grann att så många handlar hos oss. Butiken är som sagt var grymt snygg. Och ni blir inte missnöjda om ni kommer dit och kollar hur den ser ut. Välkomna till Hantgård & Bäras. Vårbybacke 53, gamla OBS i Vårbybacke. Tack ska ni ha, hej då!